Halloween-lagom, kära fans. Ja, jag ska ta och kackla om lite med Leifna och Svendur i detta lilla klippet. Men först så ska jag faktiskt göra så här. För jag vet att det är folk där ute som faktiskt är lite sugna på att köpa grejer. Och jag kan säga så här mycket. Lägg detta här på en kalender eller någonting sånt. Lägg detta på minnet. Jag kommer skriva upp det så här. Det kommer ut här någonstans. Att den 14/8 till den 19/8 så är det 15% rabatt på allting i min butik. Inklusive en sån här snygg tröja, en sån här kips. Och sen så är det faktiskt ett datum till. Den 28/8 till den 2/9. Då är det 20% på allt i min butik. Kom ihåg det nu. Det syns här. Men i alla fall, nu är det över till det vi ska snacka om. Här har jag en liten grej. Detta här är någonting som jag ska ha under inspelningen med Leifna och Svendur. Detta är ett skyddsnät, eller kamouflagenät, som ser ut på detta sättet. Och ja, vad är det då som händer med detta? Jo, att Leifnar, han kommer ha detta på sig på det här sättet för att hålla sig varm. För jag har lite planer på att filminspelningarna ska fortsätta in på höst och lite på vintern. Ända tills om det blir eventuellt snö så kommer det fortsätta tills det blir snö. Eller ja, eller säsongen tar slut. Men så att detta här är till för Leifnar att hålla sig varm. Istället för att köpa fuskpäls som kostar en jävla massa pengar så kom jag på att fan, jag har ju detta här. Och det här funkar skitbra. Det ser ju ut som någonting en ork skulle ha kunnat på sig. Och ja, jag har detta på grund av att jag en gång i tiden för en jävla massa år sedan spelade Airsoft och var krypskytt. Och då köpte jag detta här för att jag skulle använda det till det. Men det skett sig som mycket annat gör i mitt liv. Men i alla fall, så jag har ju detta här och det blir perfekt. För jag kan säga som att denna här grejen, den blir varm och redigt god. Och sen så resten av kläderna som Leifnar har pussat, det kommer att bli jävligt bra under höst och vinter. Och sen så har jag lite planer på Svendur och så han behöver ju också lite varmare kläder. Men jag har inte redigt kommit på vad fan han ska ha. Men det kommer efter ett tag. Och ja, så att ni vet det. Att om ni vill se denna serien så finns den på YouTube, den finns på Facebook och den finns på Instagram. Och dessutom på Facebook, där får ni behind the scenes och reda på en jävla massa annat som ingen annan får reda på. Så att ja, det är bara att följa mina länkar. Det är då till min butik som kom ihåg. Det är ju rabatter som ligger där. Och ja, och sen är det att följa alla mina sidor. Speciellt på Facebook, för där får ni reda på så jävla mycket mer än vad kommer ut på alla de andra sidorna. Så att, ja, det var väl det jag ville ha ut. Nu vet ni hur det låter. Filmandet av Leifna och Svendur ska fortsätta inom en jävligt snart framtid. Egentligen skulle det bli idag, men värret är som en kvinnas hormonsvängningar en gång i månaden. Det regnar jävla värdelöst. Det regnar ena stunden och sen är det solsken i andra. Men ja, nu blåser det som satan. Men ja, skit i det. Det kommer ut, så håll ögonen öppna. Och tack för att ni finns. Puss på knäskålen. Vi hörs i nästa avsnitt, klipp, vad det nu blir. Hej!